Nu ser man att det klaras. Jag ska vänta till jag. Sommarpaddling. Ja. Fan vad tråkigt det är. Det är ingen forsa eller en skrabbe. Det blir så tråkigt. Händer ingenting.
Åk inte på stenen där, håll där, fortsätt rakt! Akta stenar där. Kunde ha åkt där kanske, va? Vågar vi chansa där? Ja, här blir det grunt. Ja, men vi flyter igenom här. Här ser det bra ut. Det är svårt att ta in allt, men det är ju... Ja, det är, vad ska man säga? Magiskt. Jag tänkte jag skulle bara, vattnet är också så himla rent. Det är svårt att veta hur djupt det är, men det är helt klart. Som där du kommer att vi kan sätta på, eller? Ja, bara starta filmen. Det börjar låta lite, ja.